stämpla på lite. Man kan inte hålla sig ifrån att trycka lite på gaspedalen ibland, men jag gjorde en snabb räkning, jag brukar inte göra det, men den ligger på en bit över 4 liter milen. Ja. Så att jag har den ju inte som pendlarbil. Men det är väldigt roligt. Hallå, hallå. Tjena. Läget? Jo. Skön sommarkväll. Ja, fantastiskt ju. Mm. Men du, jag kom hit för att du har ju sålt din bil. Ja. Du hade en Viper generation 1. Yes. Jag trodde jag aldrig skulle sälja den, men det Nej, blev så. det var ju nästan som en Reliant det där ju. Ja, nästan. Det mesta är under all kritik som har byggts på den här, om man ska tänka på passform och sånt som europeiska bilar. Jag är ju bortskämd med BMW egentligen. Liksom. Där är det lite finliv på grejerna. Glasfiberkaross, utan ABS-bromsar, utan airbag, antispinn, antisladd, trams. Den har säkerhetsbälten. Och sen har den bromsar, det är ju bra att ha. Och det är det som är så roligt. Det fanns ju många likheter. Ja, och många olikheter också, kan jag tillägga då. Med 2 småbarn så saknade jag ett baksäte. Tyvärr, jag kom fram till det. Och sen så är det här med, den hade inga dörrlås, den hade inget tak, den hade inga sidorutor. Så att det blev ju sådär, ja men jag ska åka iväg och handla lite, ja men jag tar hobbybilen. Nej just det, den går inte att låsa, jag vågar inte lämna den på parkeringen. Den stod ju bara samlad damm. Och skulle man ut med den, då var det alltid en unge som stod kvar på uppfarten och grina för att man inte kunde följa med. Så det var dags att skaffa en bil med baksäte. Det gick väldigt fort. Ja, jag fick en förfrågan i vintras om jag ville sälja bilen. Vilket jag absolut inte hade tänkt. Sen började det pratas om att eventuellt byta bilen mot en äldre amerikanare. Och är det något jag har saknat så är det det var ju en V10 och varje gång jag startade den så vart jag besviken. Därför att jag saknade det här V8-mullret när den står och studsar på tomgång. Medan en V10 med insprutning den går väldigt jämnt. Den stod ju bara väste lite grann på tomgång. Alltså grejen är att när det är sidepipes då har du ju ett rör på vardera sida om bilen. Med andra ord 5 cylindrar släpps ut på höger sida, 5 cylindrar släpper ut avgaserna på vänster sida. Det blir lite konstigt ljud. Jag ville ha mer. Och saknade en Big Block V8. Gärna med lite vassare kam. Så jag började titta på det. Och det var därför jag snöade in på den här Mustangen. Varför jag valde Ford är ju för att Fordarna har ju en lite annan tändföljd för sina V8 än vad till exempel Cheva har. Och det låter lite annorlunda, i mina öron lite vassare. Jag säger inte att de är vassare, men det låter, jag tycker det låter ballare. Men hur kommer det sig att det blev en Mustang då? Ja, först och främst så, ren tillfällighet. Jag skannade blocket och tittade på Cheveller, jag tittade på allt möjligt. Men så kom den här Mustangen och historien på den var så rätt. Och så satt en 460 Big Block i, vilket var rätt för mig också. Rätt storlek, rätt hästkraftsantal. Så jag åkte och tittade på den och när jag väl kom fram till den och vi startade upp den så var jag såld. Det var inte svårare än så. Så jag köpte ju den innan jag sålde Vipern då. Men Vipern gick faktiskt iväg på bara det tog någon vecka eller 2. Så den har fått ett nytt hem i Växjö. Alltså bilintresse handlar ju om att vidga sina vyer tycker jag. Man ska inte snöa in på bara ett märke. Utan det finns ju så mycket att se där ute. Det finns så mycket man vill prova. Man hade ju inte bara en drömbil utan man hade ju ganska många. Och det kan ju vara kul att hinna plöja igenom några stycken innan man hamnar i graven. Så att vi får väl se hur länge den här är med då. Just nu, alltså så länge man äger bilen då ska det kännas som att den här vill jag ha för resten av mitt liv. Det är ju roligast att ha den då. Men sen helt plötsligt kan det vända om man hittar något annat som man varit mer sugen på. Och jag har inte plats för att behålla alla bilar, inte ekonomin för det heller. Så att man får byta bilar helt enkelt.
Tycker familjen om den här bilen då? Ungarna älskar den, min fru förstår ingenting. Hon tycker mest att den är gul, anskrämlig. Och när hon har åkt med så har hon hoppats att ingen ser att hon är med. Men som hon brukar säga, jag ser att du ler och det räcker för mig. Så jag har en väldigt förstående fru. Jag gillar din t-shirt. Tack. Det är bara, de som inte förstår det här, de är för unga, brukar jag säga. Och ni som vet vad det är kan ju då skriva i kommentarerna kanske. Och du fixar hybrid också? Ja, apropå vidga vyerna. Det är en Hyundai Santa Fe. Jag trodde aldrig jag skulle säga att jag skulle köpa en Hyundai, men de har shapat till sig rejält. Med både utseende och komfort. Vardagsbilen behövde jag ju en vettig familjebil och med dessa bränslepriser så är det ju rätt skönt att kunna åka på lite batteri. Det är perfekt att ha en elhybrid så här därför att jag åker till och från jobbet på el. Så att 99% av min körning går på el. Rekordet har väl varit en bit över 400 mil utan att behöva åka till macken. Va? 400 mil? Ja, jag laddar ju mellan varje dag. Jag laddar ju, åker till jobbet, laddar på jobbet, åker hem och så gör man så. Det är först när man ska åka längre än vad batteriet räcker. Den räcker ungefär 6 mil. Det är då bensinen kommer igång. Så till vardagsåkningarna så är det ju klockrent att åka så här. Så det kändes som att det var dags att kliva in i nutiden. Det är min första nya bil. Stor grej. Låter som rymdskepp i elbilar. Ja, de måste ju låta för att gångtrafikanter ska höra att man kommer. Det är lag på det. Och hur många liter är den här V8 på? Den är på 7,5 liter. Så det är ju i stort sett en miljöbil jämfört med Vipen som var på 8 liter. Jag kallar den för hybrid faktiskt. Den förbränner ju både bränsle och bakdäck. Det här är ju en Mustang utrustad Mach 1, 1970 års modell. Att det är en 70, det syns tydligt för de som är pålästa på Mustang. För de såg bara ut så det året. Året efter så var det en helt annan bil. Det här är, jag har för mig det kallas generation 1.7 eller något sånt där. Så det är första generation men i 7:e tappningen. För de första Mustangerna, de som kom där, 64,5 kallas de väl va? De första Mustangerna, de såg inte riktigt lika hårresande ut. De kallades väl i folkmun lite som sekreterarbil. Man tyckte väl att det var de kvinnliga sekreterarna som kunde åka de där ponycarsen. Det var först på senare år det blev lite mer muskelbil. När man började sätta större maskiner i dem och bredda ut dem lite. Så den här är byggd mitt i muskelbilseran. Liksom, innan oljekrisen i USA som kom senare under 70-talet. Som jag har förstått det så köptes den in av en herre på 80-talet i Pennsylvania i USA. Brett har jag förstått att han hette. Han sa alltid till sin familj att den dagen han blir pensionär, då ska han helrenovera den här. Det var han 2004. Och han la 3 år på att tokrenovera. Och jag har med fotoalbum på det. Datummärkningarna på fotona, det är inga digitalfoton här va? Den här var typ mintgrön metallic innan. Minns inte vad den kulören kallas. Den var ju så körmittgrön ju. Ja, precis. Och den var ganska muggig. Rostig kan man ju säga. Man ser ju att han har gått all in här. Verkligen. Det är inte mycket som man har sparat kan man ju säga. Bytt varenda karossdel som har haft minsta lilla angripning av rost. Byggt en jigg och hänga upp karossen i. Och sen även satt den i en vagga för att kunna göra ordning den. Här är alla karossdelar han har köpt in. Eller en del av dem i alla fall. Framvagnen ser lite annorlunda ut än originalet. Så att den har gjorts i ordning från topp till tå. Och sen när han ska skruva ihop den igen så har han köpt varenda liten skruv, varenda list nytt. Så han har i stort sett skruvat ihop en ny bil. Uppgraderat hjulupphängning till dubbeltriangellänk fram och fyrlink bak. Coilovers runt om och skivbromsar och så vidare fram. Satt i en C6 preppad automatlåda, treväxlad. Det sitter en 9-tums bakaxel med 31 splines-axlar. Mycket godbitar helt enkelt.
det är väldigt noga dokumenterat hela renoveringen. Man ser ju alla karossdelar, skärmar och dörrar och grejer han har köpt till den. Så man har ju inte spacklat ihop den med hönsnät, utan det här är ju någon som har byggt sig en bil åt sig själv. Inte för att den ska sälja snabbt till ett annat land och göra snabba pengar på den, utan det syns verkligen att den är renoverad med kärlek. Man valde att lacka den i Grabber Orange som färgen heter, eller kulören heter. Och varför heter den Grabber Orange då? Jo, för att it's grabbing the road. Cheva hade även en färg som hette Hugger Orange, en liknande färg. Och det var samma tänk på den då. I alla fall vad jag lyckas googla fram. Grabber Orange, det är en av de mer uppseendeväckande färgerna. Och sen så har förra ägaren skruvat på alla godbitar som han tyckte var snyggt på de här bilarna. Och i Mach 1-utförande. Och Mach 1-paketet betydde då att den var lite lyxigare instrumentpanel, det var skinninredning. Den hade lite andra lister, bakvinge, jalusi, bakruta. Den hade även en annan bakpanel mellan bakljusen och lite annan stripning och så vidare. Man ser snabbt att det är en Mach 1. Ja, det fanns Boss 429 var väl den värsta. 429 kubiktum var den maskinen på. De flesta Mach 1-erna hade väl smålblock 351-or. Det fanns även Boss 302, det var ju smålblock. De bilarna var ju tänkta att vara lite mer lättade för att gå snabbare. Medan Mach 1 fyllde man med lullull istället. Så att här får man det bästa av bägge världar. Bretto hade den här bilen ett gäng år, till sin död faktiskt, 2018. Och under de åren så har han förfinat bilen och bytt ut små saker och gjort saker bättre. För jag kan se på det som är på bilderna, en del av det finns inte kvar på bilen utan man har bytt till annat och så vidare. Men när han gick bort då sattes bilen ut till försäljning och det var då en svensk handlare såg den och kände att han skulle ha den till sig själv. Så den kom till Sverige 2019. Men handlare som han var så kunde han ju inte behålla den så länge. Så därav så vart jag spekulant på den. Det är en perfekt bil att ta över facklan på. Liksom. Och nu ska den här få kärlek. För att det är ju ändå 16 år sedan eller något sånt där den var färdigrenoverad. Så att det finns lite att putsa på. Gör det. Men ingen rost att laga i alla fall. Det är jätteskönt. Och sen så har han satt i största maskinen han hittade, höll jag på att säga. Var han hittade den här motorn någonstans då? Ingen aning. Men det finns mycket kvitton på renovering och så som man har gjort i ordning den. Men det är en 460 med en 850 förgasare. Inget märkvärdigt egentligen. Och fördelen med det är att det blir ganska driftsäkert då också. Den har headers och det är 2,5 tums rör, dubbla som går bak. Man har uppgraderat så att det sitter en alikylare för att det är lätt att sådana här maskiner blir överhettade. Så att man har behållit en remdriven fläkt, men det finns även elektriska kylfläktar som man kan dra igång om man skulle fastna i en kö. Hittills har jag faktiskt inte behövt det. Ja, man ser på utställningsbilderna från 2007 då var ju motorn orange som bilen. Det var ett annat luftfilter. Det har man ju gjort i ordning så den har ju varit ur igen maskinen. Varför? Ingen aning. Jag har inte historien på det. Men nu är den ju Ford blå istället, maskinen. Vilket jag tycker är mer korrekt då, för det var de ju från fabrik. Även om 460 aldrig satt i Mustang. Det gjorde de inte. Men det känns ändå helt rätt. Den här kördes på rullande landsväg när den kom till Sverige och då första pullet låg på 470 hästar på bakhjulen. Så en bit, 500 plus någonting ska vi lägga på. Det räcker. Ska det sitta ett skop på huven så ska det gärna vara ett fungerande sådant. Inte bara som prydnad. Då är det lite kul att de har tryckt dit det. Och den här sticker upp så pass att det går ju liksom inte utan skopet. Och sen gillar jag att man har liksom ett par spjäll som faktiskt öppnar. Det är mest för show det där. Det är inte riktigt så mycket funktion i det. Det håller ju lite vatten borta. Gör ju om man skulle köra i hällregn. Vilket den här inte gärna ska göra ändå. Det blir så mycket putsande efteråt. Men det blir ett cleant utrymme när man inte har stötdämpartornen. Det finns lite plats. Lättmäckat. BMWn jag hade till exempel, där var inte så lätt att komma åt. I Vipen, där var det ganska enkelt för det var ju typ som en flipfront. Där fick du ju mer i sidoskärmarna upp så att det var hyfsat att komma åt i den.
Men här kan man ju nästan hoppa ner och kramas med motorn samtidigt som du ska byta tändstift. Det är mys. Back to basic. Förgasare, ingen insprut, inget chock. Så du behöver prima, trycka på gasen ganska exakt 6 gånger för att den ska smälla igång bra. Jag startar upp då. Ja. Det känns som att det går åt en liter där ungefär. Men man kan ju inte hålla sig ifrån att trycka lite på gaspedalen ibland. Men jag gjorde en snabb räkning, jag brukar inte göra det. Men den ligger på en bit över 4 liter milen. Så att jag har den ju inte som pendlarbil. Men det är väldigt roligt. De tillhör Mach 1-paketet. Boss-bilarna till exempel, de hade ju huvudsprintar med en vajer här då. Och det ligger ju och gnussar på lacken. Så då är de här bättre tycker jag. Sen är ju skopet, det är ju Boss 429. Sen har vi ju the Hood Tack, varvräknaren på huven. Det var ett tillbehör som gick att köpa hos Ford-återförsäljarna på den tiden. Och som kunde monteras där, men det monterades inte på Ford-fabriken. Men har de inte varvräknare original? Jo, det kunde man välja. Det fanns ju oändligt många olika paketkombinationer när man köpte de här nya. Men den här bilen har det inte. Och då kompletterar man med på huven istället för att sätta den på rattstången som många gör på sina äldre jänkebilar. Jag har för mig de kallas Magnum 500. Det var inte original till Mach 1-paketet vad jag har kunnat läsa mig till, men de sitter ju så bra på den här bilen. Jag har för mig att det brukade vara 14 tum, de här är 15 tum så man har gått upp lite grann i alla fall. Men sen att man också har brytt sig om att sätta dit BF Goodrich däck med vita tecken på och med det tidsenliga däckmönstret. Det blir bara rätt. För att det inte ska bli så varmt i bilen när solen lyser så har de jalusit och sen ser det lite tuffare ut också. Men det är ju svårt att putsa rutan så då är det faktiskt lite roligt att man har löst det. Och då är jalusit punktad plåt. Inte plast här inte, här tänker vi inte vikt. Det var billigare med plåt tydligen. Men det är ballt, det känns gediget. Sen att man har quick fuel tanklock eller vad man ska kalla det. Ballt ju. Tänker alltid när jag ska köra upp mot bränslepumpen, vilket man får göra ofta med den här. Att vilken sida var tanklock? Just det spelar ingen roll. Den sitter i mitten. Det är lite ovanligt. Han har nog köpt helt nya stötfångare när han har satt dit det här. Jag tror inte att det är omkromat utan det är nya grejer. Alltså få tag på grejer till Mustang är väl typ den enklaste veteranbilen att få tag på grejer? Ja, det kryllar och prylar till de här. Jag som nyligen har haft Viper och fick leta delar. Och när man väl hittade dem så var de svindyra. Det var ju en ganska rolig överraskning när man köpte Mustang och skulle börja titta. Jag tittade på en ny styrväxel. Jag tyckte det var lite glapp i den. Jag tänkte jag, vad kostar sånt? Ja, jag hittade på Summit Racing $99 för hela styrväxeln. Det är nästan som man vill beställa 3 så att man har på lager. Det är så löjligt billigt. Ja, det var en rolig överraskning. Men är ju Mach 1-detaljer då? Ja, det finns massvis. Det går ju till och med att köpa en ny kaross. Det är inte jättebilligt då. Jag tyckte det såg ut att vara typ 140-150 000 för en helt ny kaross. Men det finns att göra. Så att det går ju i stort sett att bygga en ny bil av alla eftermarknadsdelar som finns att köpa till de här. Det är bara att det drar ju iväg att göra det. Billigare att köpa en färdigrenoverad bil. Takhöjden? Det är gott om plats. Jag tror att medellängden på 60-talet var väl inte 1,80. Så att man får krypa ner lite grann. Och jag tittade på att sänka de här stolarna och det var inget man bara gjorde. Men däremot finns det en plåt som man kan kapa ur och byta ut och svetsa i då. Och köpa till de här. Och det kände jag var lite mycket jobb så jag kryper ihop lite. Det är mysigt här inne. Ja, det är ju en Grant-ratt. Det är alltså inte Mustang original. Den passar så bra ihop med den här träinredningen, vilket satt då som standard på Mach 1. Ja, hastighetsmätaren är ju miles fortfarande, så att den ska jag ju byta mätartavlan på så jag får kilometer där. Det känns lite mer rätt. Det har jag ligger i garaget redan. Eller ja, jag har en hel kartong med delar ligger till den här. Så att vintern är räddad.
Jag tyckte det var så kul i och med att han har renoverat bilen så har han brytt sig om att ha rätt mätare och rätt instrumentpanel och även stereon är liksom en Mustang originalstereo. Jag var så förvånad när jag startade den efter några veckor att den lös upp och det lös digital text. Då är det ju en modern stereo i gammal skrud. Det tyckte jag var lite kul. Växelspaksinstallationen känns det till dig? Det här är inte jag. Det kommer göras i ordning. Även greppet kommer bytas ut. Jag tänker att jag ska göra egna i trä så att det matchar med instrumentpanel och den biten då. Känner jag dig rätt så du kan ju inte låta det bara vara nu? Nej, jag kan inte köpa en bil som är helt färdig. Då har jag inget att göra. Min grej är ju, och jag tycker det är kul att skruva. Det är nästan roligare än att köra. Jag är konstig så. När mina bilar är 100% klara, då brukar de ju bytas. Så funkar jag. Att gå ner i garage och inte ha något projekt att pyssla med, det är ju tråkigt. Då klättrar man på väggarna. Tändning på, så bränslepumpen går. Pumpar vi. Nu ska vi se. Skulle vara pumpat. Funkar ju. Min nya bil, den varnar om någon åker förbi utfarten när jag ska backa ut. Det gör inte den här. Ja, men den här hörs ju när du backar. Däremot varnar den de andra. Alltså ljudet är det bästa som finns. Alltså. Sen är motorn är stummonterad. Så det vibrerar ju en del i bilen. Oh Jesus! Ja, det luktar lite gummi. Och du gasar ju så. Oh! Ja, den är ganska ettrig faktiskt. Även fast det är stor cylindervolym. Den vill framåt. Nu är det ju 15 år gamla däck eller vad det kan vara. Det känns som det spelar ingen roll vilken fart vi ligger i. Stämplar jag med gasen så släpper bakhjulen. Och då blir det här typiska amerikanska biljaktstjutarljudet. Ja. Det är enda bilar i världen som har däckskrik på grusväg. Ja. Och det är nästan så den här gör det också. Den skulle nästan låta så här på gräs. Vi stämplar på lite. Hajs, jäklar, kamera. Jäklar vilket vrid. Ja, den har lite attityd. Man brukar säga att en hobbybil ska gärna ha själ. Och det tycker jag att den har, den här bilen. Det känns liksom något speciellt när det blir så mekaniskt allting. Det är inte så digitalt. Man måste trilskas lite när den ska kallstartas. Och man får ha tungan rätt i mun när man ska hålla den på vägen. Liksom. I alla fall om man har tung högerfot. Ingen servo. Vilken fantastisk bil. Ja, tack. Jag håller helt med. Men du har ju annat mycket roligt i garaget också. Mm. Som jag tänkte vi skulle titta på vid ett annat tillfälle. Det går bra. Då får vi säga på återseende då. Yes. Hej på det. Hej.